1. 2. Kör. De är iväg. Plaska till ledningen gör ett Jason the late på utsidan. 2. Swish Soldi. Längre ner på innerspår. 4. Brandy TN på dennes utsida. 6. Tiger Mind utifrån. 8. Hector Godiva. Vi har där också i ett andra spår lite längre ner. Nummer 7. Gandalf Brodde. Väg fram i spåren också med nummer 9. SG Dangerous. Vi har längre ner på innerspår. Där hittar vi också en 5. Riss har i sin rygg. 12 Nisses syster, 2-1 Jason Delate kommer upp till halvarvet, avverkar det där på 15,3. Vi snokar lite längre ner i fältet, där sitter också 11 Seduzion och Sofin och 13 Global Eye Candy. Då har vi en ny ledare i form av nummer 8 Hector Godiva som har tagit över nu med 1400 meter till mål. Följer som andra gör ett Jason the Late som tredje. Har vi på innerspår 2 Swish Soldi, första häst i andra, 4 Brandy TN. Vi är på väg upp till passering 1000 meter i andra utvändigt. SG Dangerous 1000 meter har vi öppnat där. Då stannar uret på 16,2. Då har vi Hector Godiva, Brandy TN, Jason the Late. Där utvändigt i andra paret, SG Dangerous. Följer där bakom Gandalf, Brodde, Swish Soldi, Fiores Ark, Seduzion och Sofini i det fjärde, femte paret utvändigt. Avslutar gör Global Eye Candy. Vi har också i ett fjärde paret invändigt Tiger Mind och instängt läge. Där sitter även Maris fastlås. Fiores Ark provar ett avancemang i tredje. Drar med sig Seduzion och Sofin. Vi har Hector Godiva, Brandy TN på utsidan. Öppnar 1500 meter på 15,7. Jason Delate in the pocket. Ut i tredje SG Dangerous. Provar ett avancemang. Nummer 500 återstår. Rätt väl samlat fält som nu går in i slutböjen. Hector Godiva, Brandy TN, SG Dangerous, Fiores Ark tassar med i tredje spår. Instängt läge har vi där mellan hästar. Gandalf Brodde, Jason Delate instängt som andra häst i innerspår. När vi nu har upploppet kvar, Brandy TN kopplar greppet. Utifrån kommer SG Dangerous, Fiores Ark, Brandy TN. Hector Godiva återkommer på innerspår. Vi har här långt ut Fiores Ark, Brandy TN, SG Dangerous. Fiores Ark går snabbast här långt ut. Vi har med kort bit Brandy TN, Fiores Ark. 10, Fiores Ark. Jan-Ove Olsen vinner före 4 och 9. Segertid 15,6, sista 5, 15,7. Ja, då kommer norskättade Jan-Ove Olsson att hälsa på som en norsk uppfödd häst. Det såg ut att vara långt fram på sista långsidan. Ja, jag hade inte helt koll på, men jag fick ju nog rigga den sista långsidan. Jag satt ju fjärde, femte utvändigt och fick nog lite häng när var sista långsidan och runt sista kurvan och eget attack in i upplopp. Kändes det som du skulle hinna kapp? Ja, men ja, det kändes ut så jag skulle vinna klart ut i upploppet, men sen så bromsade han till lite när vi kom framför dem och sådär. Men man är ju aldrig säker för man är i mål. Det är ju så. Är banan bra? Nej, men den är ju hård och de har ju packat ihop den. Så någon gillar det och någon gillar det inte. Det är bara gilla lägen och det är sånt här vi. Så när kväll gillar man väl banan när man vinner? Ja. Och säger du precis som det här med i Bergen, vet du. Då, man mår bra då, vet du. Det var en regn här. Ja, det känns som jag är hemma nu. Stort grattis. Tack.